Det är ju en fin kyrkväg också, men man vill ha. Förbjudet. Och det är förbjudet att flyga med modellflygplanen när det är nära. Åkersorka. Ja, eller ja, det finns ju någon annan som gräver. Mullvadar. Som gräver på åkrarna, ja. Överallt. Så var det samma procedur om en stund igen. Ja, precis. Går du? Go.
Det är hon som kör båten. Ja, precis. Din fru där. All those sort of those are the things. Somebody with a horse when he first started, you're not sure what, you know, he's okay now. He's going for ages. If he's not right, I wouldn't have him tied up.